fält. Körde 5 pass i torsdags, träningspass här. I fredags var det en liten vilodag så vi var och shoppade lite på Ullared och sådär. Sen igår så var det ett test och ett kval. Så idag så har vi kört ett test nu precis. Och gjorde bra start, hängde med bra, var 7:a. Sen så tappade jag tyvärr höger framhjul. Så vi fick åka in i depån, visste inte riktigt vad som hade hänt. Och sen så kom det tillbaka med hjulet då. Ja, så vi satte dit igen och sen ut och köra. Så jag fick med mig ett poäng i alla fall. Jag var 15 i mål. Men det, ja, vad ska man göra liksom? Det som hände i första racet var ju att han tappade ett framhjul. Vi vet inte varför det har hänt detta. Men så här ser den ut nu. Den söndriga. Och så ska den riktigt se ut. Hur det funkar, det är ju så här, ni ser det såna här, du ser det såna fjädrar som flyger ut. Så när du kommer tillräckligt långt in med den här, och då måste man använda denna hylsan för att hålla undan detta. Så hör man att det, så, det ska inte kunna hända. Ska inte det kunna hända att det lossnar. Men någonting har varit galet här, vi vet ju inte varför. Inte riktigt. Vi har våra aningar men vi kan inte säga att det är så. Men nu kan jag ju inte dra av den så därför måste jag ha den igen och trycka på för att få det fixat. Linus, ta regndäcket och en fälg av de begagnade och gå bort och kränga av det. Fort som fan säger att vi ska ha det på 5 minuter hos Michelin. Och det ska ligga på samma håll nu så det inte blir fel då. Klar, Lukas. Jag är aldrig nervös, tycker inte jag. Det är liksom, nej, jag brukar bara gå runt och lalla runt lite och ja, äta lite och gå runt i depån och kolla lite. Och, ja, inte så mycket egentligen. Man ska bara vara nervös för man bör man göra sitt bästa och tycker att man har gjort så jävla bra man kan. Så. Det är inget stimma upp sig över. Det är liksom bara... Han är lugnast av oss allihop faktiskt och jag är nog den som är bäst hispig, så att ja, så är det. Det är hemskt liksom, starten är hemskt att titta på. Jocke Mang står i pole position med Fredrik Larsson bredvid sig. Lars-Bertil L.B. Rantsson, så är det Oskar Palm, sen Robin Hansson, Lukas Sundahl, Henrik Henkeskog, Magnus Öhman, Anton Marklund, Lukas Enda Martin skulle stå, Thomas Karlsson, Kenneth Hansard. Nu är vi ute i pitlane liksom. Det här bilarna kommer in och man måste gå i depå. Så på sådana här kortrace ska man inte gå i depå liksom. Det funkar inte så. Men fall det skulle bara regna så är regndäcken utlagda nu och allting är. Och nu står de uppställda för start så att nu är pulsen liksom ungefär som när man springer 10 km eller någonting. Ganska hög. Ja. Det är ju alltid starten, det är alltid ett kritiskt ögonblick. Nu tänds lamporna. Den andra lampan, tredje lampan är tänd. Fjärde, femte och där sticker vi iväg. Lars-Bertil Rantsson, Larsson är nästan kvar. Jag tycker han kom iväg bra men ändå kom innerledet bra. Femma är vi, ja. Det var bra. Jag vet inte vad som har hänt här riktigt. Det är hemskt detta. Det är fan alltså. Man mår illa. Alltså det är hemskt första varven. Det är så mycket som kan hända och liksom... Ja. Sundahl lite slalomåka på Robin Hansson och försöker få utsidan in i chikanen. Sundahl. Det är svårt. Han touchar lite grann på Hansson. Hansson är tuff och ger tillbaka. Han vänder nog laser där kanske. Nej, jag har på laser. Ja. Med start nummer 3. Målflaggen viftar in. Team Bennys och Jocke Mangs vinner hit. Henrik Skog på tredje. Robin Hansson. Lukas Sundahl. Filip Morin med lånebilen. Bra jobbat, grabbar. Bra jobbat. Grattis. Samma. Femteplats.
Jag tror att de som håller på med motorsport är nog lite speciella många gånger, att de brinner för det. Ingen får någonting serverat på fart, utan alla får verkligen lägga all sin tid och energi. Det finns ju många andra sporter, men där är det ju liksom kanske på ett annat sätt. Man är lagsporter är ju på ett sätt och andra individuella idrotter också lite annorlunda, men detta är väldigt speciellt. Man får verkligen brinna för det för att det ska fungera.